Åbo-rånet då. Kan du ta oss igenom liksom, från första tanken? För hur går det till? Liksom? Allt ifrån tanken, planeringen, jobbar du med typ Excel-filer, alltså, är det Word, hur mycket Fokie drack du? Jag önskar Fokie fanns då. Då hade det lyckats. Och skriva sig på allt i huvudet. Allt i huvudet? Allt, skriv inte ner någonting överhuvudtaget. För det är en risk. Ja, alltså, det är absolut. Det enda hade varit så här kodpapper med hemliga koder på e-mails. Med ett språk vi hade gjort från... Lärt från, vad heter det, kartellen i USA, från kartellen i Sydamerika, hur man gjorde kodspråk i olika mejl för att kommunicera mellan varandra när vi var utomlands och i Sverige och sånt. Ja. Boka möten. Den hade en liten fusk, men det var en ny lapp varje gång. Hur fick ni liksom kontakt med dem? För att ja, det är kompisar liksom som jobbar med kartell där borta och kom hem och så här bygger vi upp, så här har vi ett system när vi snackar med varandra på nätet, på mails. På, nu finns ju knappt internetcafé och sats, det var ju massor förut. Ja. Det var så vi kommunicerade med hemliga koder och låsta grejer och så kodspråk med lappar hade bestämt. Det var det enda som var dokumenterat på något. Ja, jag hade en sån, men då ska du fatta ens hur man läser av det. Ja, just det. Den skulle inte du kunna göra. Så det var det jag hade på med. Men rånet börjar med att man får en tips. Du måste ha tips, ett stort rånet tips, annars kan du inte göra. Då hade du fått en inside i Finland. Och då är min första plan att jag ska åka dit. Och, då... och alla i så kallade undervärlden. Är det töntigt att säga så? Heter nej, så? Nej, men det är ju undervärlden. Ja, men då, ni känner ju varandra. Alltså alla vet vem alla är egentligen. Och det, inte alla. Jag var ju hemlig många år i att jag höll mig utanför vissa kretsar. Så många visste inte vem jag var, men jag hade ändå bra kontaktnät. Och här kom ett tips därifrån. Så jag beslöt att åka dit, tog med mig en kille som snackar finska, för jag kan ingenting. Behöver säkert hjälp där dit. Och då körde vi som sagt hela vägen från Stockholm upp till Haparanda, ner till Helsingfors, till Möte och till Åbo. Och det är nästan 23 timmars resa. Hur många gånger gjorde ni den? Oj, alltså 15-20 gånger kanske. Jävlar. Totalt alltså. Ja, lätt. Medan du hade ditt vanliga liv också. Ja, vanliga liv och vanliga arbete. Sen har jag flygit flygplan dit. Sen har jag åkt båt dit. Helikopter. Alltså, jag har ju tagit mig på massor med olika. Men första steget att ta sig dit och kolla på objektet och höra vad vi har att göra med och vad det är för någonting, om det är intressant. Så ta sig dit. Men när jag åkte dit första resan, då sitter jag med böcker, kartor, slängt in soppat, dunkar och allting. För jag vill inte se... Var kan jag stanna på bensinstationen? Var finns det kameror? Var kan vi handla? Var kan vi tanka? Var finns det fartkameror? Så jag kommer ta den här vägen kanske flera gånger, så jag tar det nu på en gång och börjar dokumentera. Så gjorde jag först och dokumenterade hela resan ner. Träffade en annan kille dit och sen skulle vi åka dit och visste vi att det var en depå då i Åbo som var tipset var. Jag åkte bara dit och när jag åkte förbi den började jag skratta. Och det har man ju, alltså, för jag bara, är det här deras depå? Jag hittade ju alltså 10 sätt bara på att ta mig in från att se utifrån utan att ens ha varit där. Liksom. Ja, med tak i väggen, dörrarna, gamla bilarna, ingen larm, ingen lampor där. Såg ju hål överallt, flyktväg hit. Och det var ju planen att vi skulle låna en depå, deras pengadepå där. Så åkte dit och gjorde det där, kom hem, träffade andra polare. Men det är lugnt, det här kan vi göra, vi kör det. Sen ska vi sätta upp en crew för att göra det där. Och för att göra det i Finland, vi behöver boende, bilar, vapen, kläder, någon kontakt där. Hur tar vi oss fram och tillbaka till Finland? Pengar, summor, nya identiteter, kreditkort, storage, alltså det är allt. Men eftersom att du har gjort det här så många gånger tidigare, har du inte någon form av checklista? Liksom? Jo, allt, jag kan säga så här, det mesta är klart, men nu kommer vi till ett annat land. Mm. Nu ska jag jobba i Sverige, har jag garage, bilar, allting är klart. Så att här har vi ju vissa vapen och bilar och det är klart. Och kläder, men du vill inte frakta snodda bilar till ett annat land med vapen och råna kläder. Det åker ju förberedelse flera år på en gång. Så bara den saken nu ska få hit. Och sen ska du sätta upp ett bra gäng också för att jobba där borta. Då krävs det andra personer, vad har vi för kontaktnät där. Tar ju lite tid att sätta ihop, men det gick ganska snabbt faktiskt. Och sätta upp en plan där borta. Vi fick lägenhet och fixade bilar och allting och sånt. Fanns det någon tanke på att det här tipset kunde vara någon setup? Nej, utan vi träffade faktiskt, det var det jag också missade, men vi träffade den insider när vi åkte ner där. Det var en som jobbade extra på depån. Ah, okay. Och det är alltid insiders? Eller? Nej, det går inte att göra ett stort, det är omöjligt. Alltså, det är så här, det ett måste för att du ska göra ett stort rån, och det är bara så. Helikopterrånet, ni hade kikat på det? Ja, jag stod precis innan jag åkte till Finland, stod jag där. Alltså, då stod vi där. G4S-rånet där som blev väldigt känt för de som inte kanske har koll på det. Ja, det är fortfarande för mig fortfarande wow. Vilken genomförande alltså. Jag vet svårigheterna. Det är at the top på alla nivåer där. Och du säger att hur många skulle du kunna vara inblandat där? Ja, men det är ju så 10-15 pers. Alltså, det behöver ju vara för en sån sak. Och den insiden där, för det var flera som åkte dit på den, va? Ja, men det var ingen insider som åkte. Men jag var med i dokumentären som gjordes. Ja, jag har inte sett den. Ja, jag var med den och snackade där, och då ser jag till mig hur
den där G4S-chefen, han bara säger så här, men det, de har fått det från ritningarna allt det här, och det är ingen inside. Det är allmänt att du kan få ritningar på en lokal, men det är så här, han bara, hur ska de kunna veta höjden upp här att det är 4 meter? Jo, för du har en insider, och jag har gett en insider när de har jobbat på sådana här ställen. Gett dem en jätteliten lasermätare, så de har bara gått in, stått vid en vägg, tryck 4 meter, tack, tryck, så har prognoserat in. Så kommer han och träffar mig sen och säger, det är 4 meter till tak där, det är 3 meter till väggen där, så att det är en inside, och de måste ju bara förneka i dokumentären. Det är så här. För att det är en... Det finns ingen, jag har aldrig varit med rånare som tar en ritning och bara sitter, ah, här är 4 meter. Alltså. Men de nekar det för att det kan se dåligt ut? Ja, det är för att, ja, självklart. Ah, alltså. Okay. Så det är inside. Men ni hade kikat på det, men ni åkte till Åbo i alla fall? Ja, ah. Kollade på depån, snackade med inside, hörde vad för info han kunde erbjuda. Bara okej, okay, hem till Sverige, satte ihop nytt team, började kolla på vad vi kan göra där borta, allting, och fordon och allting, hur ska gå dit. Fixa igenom några kontakter, en lägenhet där mitt i Åbo. Och sen så började vi åka dit och spana på det här på depån. Vi träffade ju den här hela tiden, och han var ju den känsliga faktorn att någon ska känna igen oss. Vi kallar ju inte ner på varandra. Men han gör det, så varje gång vi träffade han mitt i natten, 1-2 på natten. Någon mil utanför Åbo, mitt i skogen, bara mitt bland träd, helt omöjligt att se en. Och där stod vi med rånarluvor och en gun liksom, och bara, ja, nu möte, så här är det. Fick han stå några meter från oss. Pratar ni engelska då? Svenska, så var en av hans killar, en annan finne som vi kände som översatte till finska tann. Och sen hade vi hade en som pratade finska, men det ska ju de skita i liksom. Man ska inte avslöja för mycket liksom. Nej, okej. Så då är det mötena där, så får vi in, så får man samla på. Men det, man kommer dit, man har ett möte, går runt och kollar, man spanar på depån, ja, där så. Hem till Sverige, tillbaka efter en vecka igen, du vet, kör dit, tar varv, spanar till möte med han, vad är det här? Så att det blir några gånger fram och tillbaka till att varför ska vi ta depån när de kör en bil varje dag in till Riksbanken i Åby centrum? Mm. Mellan 5-7 miljoner euro liksom. Mm. Varför tar vi inte bara den? Ja, men vadå? Vi mjölkar kossan och tar den sen hela depån, för den har ju flera transporter som gick ut på kvällarna. Mm. Så vi var ju så här, men tänk dig girigheten, det var 10-12 miljoner på depån, vi skiter i, vi tar en 3-4 bilar, sen kan vi ta depån. Så det var alltså bilen som är på väg dit? Ja, några det som gånger. åker från Åbo depån, åker till Riksbanken i Åbo centrum och lastar av pengar, för att de får inte ha så mycket på depån där, det är för mycket. Mm. Och den vill du ta några gånger innan ni slår till, ja, bara, på Riksbanken? Ja, vi tar den en gång först. Och sen fanns det mer transporter, de kan vi ta sen. Sen kan vi ta G4S-depån. Så alltså, tänkte vi, du förstår hur störd man är. Det är så här, ingen limit på vad vi kan men göra. Men varför tänkte ni inte att ni kunde ta bilen varje gång? Nej, men det är bara en gång man tar. Sen ändrar de rutiner, sen är den körd. Och det handlar om att hitta den där luckan. Så att först var det depån, och jag fick ju jag kan än idag faktiskt rita upp exakt hur det ser ut där. Jag vet var dörrarna öppnas, vilket håll, hur det ser ut efter han ritat upp mig. Det är 2007. Jag var där, jag kommer ihåg fortfarande. Men då kom vi fram till att vi struntade på att ta den här bilen då, och var i svaga punkten. Och du kan inte ta mitt på vägen, mitt inne i stan. Och då hittade vi den där, var vid Riksbanken där, när vi spanade på. Och det är också känsligt. Man följer efter en väg. Vi ser var den åker hela vägen. Hur stannar rödljus. Du hittar att det stannar vid banken. Och när du sitter och spanar på den. Du vet, den åker in på en baksida och stänger grindar. Och det gäller att du ska bara gå förbi den där grindarna. Och bara se in i ett litet minihål på en halv centimeter. Bara, hur står bilen där inne? Hur parkerar de? Och göra din uppfattning där. Göra det ett par gånger. Se hur de parkerar. För när jag ser deras rutin. Hur de parkerar in. Och går förbi och hör hur lång tid tar när de börjar packa av. Då kan jag tajma till hur jag ska ta dem. Okay. Så där börjar hela processen. Där hade du tidtagningsur när du tidtagningsur, flera stycken, de kommer nu. Det tar så lång tid att köra, man måste ha någon. Och då börjar planen hur vi ska gå tillväga. Mm. Och den utformas. Och det här är efter 7-8 gånger fram och tillbaka som tokar. Och sen när varje gång man kommer, då har du en lägenhet, tänkte du ska köpa in, du vet, det ska möbler in, det ska sänga, det ska matutrustning, det ska handdukar, det ska allt sånt där. Rånakläder köper vi där, telefoner, för då ska jag lära hur funkar i Finland. Vad är det för telefon, hur köper vi dem, abonnemang och allt sånt där när du inte kan. Polisscanners hade de inte där, det hade de ett system inte vi kunde cracka. Jag hade i Sverige, hade jag polisscanners och kunde avlyssna allting. Det gick inte att göra i Finland, men hur gör vi då liksom? Det ska GPS-jammers och sånt hade vi också för att störa ut all deras utrustning och sånt också. Mm. Så där är det mycket just med planering, gå tillväga sen och tillbaka, så en mer och mer bild uppfattas hur vi ska gå tillväga, vilken väg vi ska ta ifrån, exitplaner och hur vi, vad utkiken står och säger go, go, go. Mm. Flera exitplaner eller? Ja, alltid alltså, om det blir knas, vad drar du? Två i alla fall. Två, ja, två hus jag sticka.
Sen bygger du upp det därifrån. Sen är det så okej, okay, vi ska köra ett datum när det är som mest pengar. Alltid i slutet av månaden, 25 får du lön. Det pumpas på alla bankomater. Och, är det lön en fredag, då vet jag att har de handlat i alla butiker på måndag är det fullsmockat och transporten kommer och hämtar. Så då tittar man på tider och datum när omsättningen betalar dem ut lön där och vad det är som gäller. Okej, här har vi datum 2 månader fram och slutet av månaden, då kör vi då. Mm. Och då spikar du det datumet, och då är det även att när vi går runt och handlar i stan, i och med att jag har gått där så många, jag har suttit med stadskarta och sett var är kamerorna, var finns de, var kan vi gå så att inte vi fastnar. Finland är en av världens mest tät bevakade samhällen, efter England så kommer Finland. Okay. Så du vet, du kan inte gå in var som helst, då kan de hitta spanare. Så att bara där var du går och handlar mat, du är i en lägenhet och går ut och spanar, var ska du gå någonstans, en sån sak. Och det är också som vi kommer skulle göra rånet. Och för visst har de ganska låg kriminalitet? Ja, alltså de har inte kriminella som vi har där. Varför har de så stor liksom kontroll då? Ja, de samma, jag säger det, finska vinterkriget mentaliteten. De är rädda för ryssarna. Ja. Nej, men det är så. De samarbetar, polisen och armén jobbar tillsammans. Det gör vi inte i Sverige, mot lagen. Så de har tajtare samarbete. De avlyssnar allt och alla. Shit. Det är staterna. Du har ingen chans. Det är andra befogenheter. De accepterar inte visst. De tar det. Du får sitta på kåken. Ja, och hur du åkte dit i slutändan är sjuk också. Men vi kommer dit. Mm. Hur felaktigt det blev där. Mm. Men, ja, men ändå rätt på något sätt. Ja, men, ja, jag behövde det. Så ska vi säga. Jag behövde det. Nej, sen är vi där med att vi kommer boka slutdatumet. Och då ska alla kläder, alla vägar, allting. Vi ska alibis gjort klart hemma. Varje gång vi drar på det här har vi en alibi. Mm. För säkert på vad vi gör på vägen så att någon kan skydda oss hemma. Lämna kreditkort, anvove telefon, ring där så det syns att vi har varit hemma. Sen är det när datumet ska göra så vi ska köra, då gameplan. Mm. Och då, den dagen då? Då kommer vi till matchdag. Pirrigt. Ja, då är det alltid lite pirrigt, men då har vi alla förberedelser. Vi vet när vi ska utgå, vad det är för tider och allting som ska göras. Jag kommer ihåg den dagen så snör det. Det är perfekt, det snör igen alla spår och allting. Det får göra hur mycket du vill. Mm. Ja, det är det man måste veta. Alltså, vad man lämnar för spår efter sig. Och själva rånet i sig går, vi får bara ett samtal, vi vet att vi står på en plats och vet när jag ska åka. Vi får ett samtal, vi sitter 4 killar i bilen. Får ett samtal, pang, då vet vi att vi ska åka nästa steg, få till samtal. Åker vi så står vi i kanalen bakom banken då. Och sen får vi ett till samtal, det tredje, och då vet jag att då börjar den backa in och då kör vi fram mot en grind. Den grinden öppnar jag med skruvmejsel på en sekund. Det finns några klipp när jag gör det med veckans brott och öppnar den på kreditkort på 2 sekunder, den här grinden. Jävlar. Tar vi oss in där bak och sen hoppar vi faktiskt bara över. Det är så enkelt gjort att vi på en bakgård där finns parkeringsplatser och det är baksidan in till banken där de lastar av. Och där är soptunnor som jag bara tar steg och hoppar över staketet. Så jag är bak på bankens lastningskaj. Och så 2 polare, sen går vi bara in och gör själva rånet, tar dem när de håller på att packa över pengarna som är i kartonger. Har du gjort ett försök på den här banken någonsin tidigare? Nej, i Finland har man haft 2 värdetransportrån innan med värdeväskor som har varit misslyckade. Någonsin? Ja, så det här är största genom tiden där och egentligen enda stora. Sen har det varit misslyckade efter det. Sjukt. Så de har ju inte den. Och du vet, de var ju efter med allting med säkerhet och väskor och hantering av pengar och rutiner. Det var ju där vi såg på en gång. Wow, de är efter. Det här blir lätt alltså. Och ni såg då en större marknad då också? Ja, vi kör Finland. Det var därför vi sa vi tar på 3-4 bilar och tar depån här. Liksom. Kommer tillbaka efter året och fortsätter. Vi har insiders. Mm. Det var liksom, nu har vi ensam rätt på Finland. Här kan vi tjäna pengar. Monopol. Nu är vi monopol på Finland. Och vi sa verkligen det också. Men varför är det ingen annan som har testat? Det här låter ju sjukt att jag frågar, men varför är det ingen annan som har kört Finland? Inte kompetens nog. Det är det. Ja, alltså, och det låter så här för er som man idiot förklarar, men de håller inte på med sånt där. Vi är mycket mer människor. Nej, men jag menar utlänningar. Alltså svenskar, ryssar för guds skull. Ja, de ryssarna håller inte på med sånt, vet, och de kommer in där, de syns ganska snabbt och det. Du ska blända in i det där samhället. Du kan inte se ut som vem som helst. Liksom. Jag vet några som var där inne. Det var många med utländsk bakgrund. Det funkar inte. Det var därför kom vi in. Och de vi valde ut, det var också så här, hur ska det se ut och allting hit och dit. Var du den mörkaste av dem alla? Nej, ja, andra vänner var en mörk polar vi hade med. Men i början var det inte det. Liksom. Men, nej. Det är svårt att röra sig där. Sen ska du ha ett kontaktnät. Vem som helst kan inte styra upp ett rån med lägenheter och bilar och vapen och allting där borta. Och sen ha kapaciteter som tar sig fram och tillbaka och hit och dit. Mm. För vi gjorde ju det här rånet och kom undan med det. Sen kom vi tillbaka 3 månader till för att till rån. Mm. Men berätta då, ni hoppade in och tog... Ja, vi hoppar in och går fram och går upp på lastkajen när de håller på och lastar av. Och då har vi faktiskt precis missat den största lådan som det låg 2 miljoner euro i 100 eurosedlar.
Det var 2 miljoner som de redan hade tagit in då. Så vi tar de här de andra plastdunkarna, och jag har ju fixat väskor som är nu kommer vi till detaljer som den här värdetransportören har sagt till mig, hur lådorna öppnas, hur breda de är, allting. Så jag fixar väskor efter det han har sagt. Felet var att väskan öppnas på långsidan, så mina väskor var bara halva bredden. Så när vi öppnar och ska hälla över pengarna, när vi står och gör själva rånet, jag och en kille står och häller lådorna då, som är stora plastlådor som typ på IKEA, så är väskorna för lite så alla pengar rinner ut på sidorna. Så hälften rinner ut, så det blir bara halvfyllda väskor. Och så, det finns bilder som man ser från förundersökningen, hur ligger det? Det ligger hundratusentals euros på hela lastkajen, bara helt utspritt alltså, som inte vi fick med oss. Så vi gör, packa på därifrån, hoppar ut, drar därifrån, vi klättrar upp på baksidan och vi fällt ut en sån här stege. Killen innan klättrar upp, jag tar väskan för den är så tung, puttar upp mot han. Och jag kommer ihåg fortfarande än idag hur jag tittar upp och jag bara hur dragkedjan, man hör det här ljudet. Mm. Och så bara rinner det pengar över mig. Och den går sönder och halva väskan bara töms över mig. Alltså det är mycket, det är några miljoner som rinner över mig. Och han bara shit. Så blir det så lätt så att han kan dra upp den och bara slänga över på andra sidan. Jävlar. Jag står där och bara tittar ner. Det selar överallt. Tar händerna och bara trycker in i fickorna. Mm. Helt för fullt. Och bara klättrar och hoppar in i bilen. Sen åker vi jättelugnt därifrån. Ja, ni hoppar in i bilen. Ja. Och sen så det, ja, och åker det här är helt sjukt. Ja, åker därifrån då. Vi har ju vår exitplan. Mm. Ska inte säga hela vägen vi åkt, för du vet de fortfarande inte. Men vi åker lugnt därifrån. Nej, de ska inte veta allt. De har fortfarande inte kunnat egentligen bevisa det här ens att jag är en av rån. Jag blir dömd, men det är en annan historia. Så men vi åker därifrån. Då är det så här, man åker lugnt fart. Ingen säger, vi åker fram, grinden är ju öppen. Åker ut. Och de där har ju ingen aning om vilka vi är och vad vi har gjort. För vi kommer på en helt annan sida vid vattnet. Att det är inte ett rån där på en innergård på baksidan av bank vet inte någon. Så då ska inte vi visa att vi är, jag har luvan snurrat upp den så det ser ut som jag mössar. Det snör ute. Folk tittar ner. De tittar inte ens upp för att det är blåst och snö. Mm. Det är fördel till oss. Vi åker därifrån ut på vägen, hamnar en korsning bakom en bil framför oss och bilar till vänster. Så vi är egentligen inboxade. Och sen är det bara, det är en korsning och där kommer ju snutbilen i full fart. Vroom! För att det här är typ 250 meter från snutstationen mitt i centrala Åbo som har gjort rånet. Så det kommer snut, sjukt. Ja, kommer ja. Snutbilen och jag vet när vi står och gör rånet hör jag hur det tjuter. Mm. Så de är ju nästan utanför liksom, fast inte på baksidan. Och sen är det där i korsen, då åker de bara förbi. Vi åker lugnt därifrån och kommer upp. Ni ser dem liksom? Vi ser förbi. Det precis, det är en bit framför och då kommer de bara smäck därifrån. Enkelriktar kommer och får det bara dra förbi. Så går jag det här bilbytet och det var bilbytet och bara kommer bak till bagageluckan, då ser vi bara, det är bara sedlar som har fastnat i bagageluckan och bara sticker ut och vi bara fan alltså. Alltså så sjukt. Ja, så sjukt alltså. Men det är ingen som har sett det någonting, så att vi gör ett byte där och hoppar in i andra bilen och drar till vårt safehouse och åker in, går upp, häller ut alla cash på och bara räknar ihop buntan och bara alla är så jävla missnöjda verkligen. Alltså. Det är så sjukt. För hur mycket var det ni hoppades på? Hur nej, men typ 5 miljoner euro i alla fall. Det var typ 1,5 fick vi bara. Knappt det, precis under det. Mm. Så vi var ju så här, pff, alltså, jaha. Ja, nej, men du vet, det står ju sjuk man är. Vi gjorde någon mille var, men ändå att vi var där och var missnöjda med det vi hade fått. Sen är det ju exitplan därifrån som sagt. Någon drog snabbt, några andra. Jag hade ju falsk identitetskort och sånt. Matchande så här estländska, litauiska och finska körkort med kreditkort till och svenska pass och sånt alltså. Hur länge var du kvar då innan du drog hem? Det var några dagar bara. Okay. Ja, några dagar. Sen så i lägenheten då bara eller? Ja, var i lägenheten 1-2 dagar, sen drog vi till Helsingfors, tog in på ett hotell, gick till Stockman, deras NK, köpte lite dyra kläder för att bara ändra utseende helt liksom, alltså helt så här. Var någon helt annan så här glad färg, glad tröja stickad och så här gubbe mössa och vad köpte jag fan vad är det för märkes, vad heter de? Fan heter de? Ja, det var så märkes. Ralph Lauren. Nej, den här Burberry jacka och Burberry okay. okay. Nej, men du är så du är ingen rånare om du glider runt med det så här lugn och ro så här ett gubbmäss och så bara alltså, han hade det liksom, så åkte vi, tog ett så här taxi till flygplatsen bara men se om vi kan köpa biljett cash här. Du vet, visa våra falska eller det var någon annans körkort för att i Skandinav i Norden får du flyga på EU-körkortet. Mm. Så vi hade ju massor med EU-körkort och det, så att jag hade ett på någon annan och när jag sträckte fram det, de bara, det är det här sociala, vi står och snackar och garvar med dem, de bara, tittar inte på bilden och tar bokan biljett, får vi flög därifrån dagen efteråt ner till Köpenhamn, tog tåget över till tåget över till Malmö och sen flög därifrån hem till
för att inte åka direkt från Finland. Ja, exakt. Ja, du vet, och så när vi flög från Finland ner till där, och när vi kom där då slängde jag det, så tog jag ett annat ID-kort jag hade på mig. Mm. Och så tog vi oss över till Sverige, Malmö, och flög till Bromma flygplats. Okay. Så det var aldrig du som åkte in i Sverige? Nej, det var nog helt, de har inte ens sett att jag åkt ut. Liksom. Så jag har falska ID-kort och allting när jag tagit mig tillbaks. Så är jag hemma. Ja. Oh shit, vilken sjuk story. Ja, pengarna stashade och klart allting där. Sen har vi hämtat, smugglat pengar tillbaka hit och dit också. Och, annan okay. Och polisen var polisstationen 2 minuter därifrån? 2-3 minuter? Ja, 250 meter. Tänkte typ. Ni aldrig att så här, de skulle kunna bokstavligt talat vara i banken? Nej, inte en tanke liksom. Okay. Och där är också att man gör vissa... Har ni koll på det då? Ja, inte som jag brukar, kan jag säga. Det var det sämsta kollet jag haft på ett rån någonsin på snuten där. För vi kunde inte deras rutiner, jag hade inte snutscanners, kunde inte lyssna av och visste inte exakt. Jag vet att vi har en viss tid på oss. Jag vet att jag lämnar en fake-bomb efter mig för att köpa tid. Alltid liksom lämnar en bomb som man bygger och lämnar. Men liksom när man läser förundersökning, snuten är ju bara tagit upp och bara, vad fan är det här? Så i Sverige är andra procedurer. I Sverige... I Sverige så är det stor bara bomb. De spärrar av bombpatrullen. Du tjänar timmar på en sån sak. Där var det så att de har bara tagit upp och bara tagit några bilder. Man ser att de har flyttat runt den, och jag har ju byggt en riktig bomb, men inte riktigt så att den kan sprängas. Men en riktig sprängdeg och fake så att det är ström, så att du ska bara vara här. Men de har bara varit här och bara, ja. Shit, jag garvar, men det är ju absurt. Det är för att de inte vet vad det handlar om alltså. Men den skulle kunna ha sprängt om de gjorde lite fel, eller? Nej, jag har ingen tändhatt i, så det finns ingen tändhatt för att du ska smälla, sätta igång smällen. Då. Och det är bara för att spara lite tid då? Ja, du vet, du gör där, shit, en bomb. Polisresurserna går på att spärra av området och säkra personer i hus och lägenheter så ingen kommer till skada, och så tar vi spaningar efteråt. Okay. De skete, de stängde av hela Finland-Sverige som skulle åka därifrån, gick igenom 2000 alltså, efter rånet där. De spärrade av halva landet i flera dagar. De gick runt med Helsingfors med K-pistar för att få se typ. Men vi tog alla oss ut ändå, hur som helst. Shit. Okay. Ja, en sjuk story alltså. Men, det är en story, alltså, det är den jag åkte fast för. Det är det. Exakt. Men du har alltså någon större också som du har dragit? Ja. Men mer pengar alltså? Ja, absolut. Ja. Vill du berätta om det?